Ja, den är ju liksom standard sen ganska länge. Jag tycker vi mår väldigt bra. Sen är det ju som så att vi har ju växt något enormt. Vi såg ju det dels då i valet 2010 där vi tog, då vi kom in i riksdagen, men då vi också växte väldigt, väldigt mycket vad gäller antalet medlemmar. Men sen dess har det hänt någonting som vi kanske inte egentligen hade trott skulle kunna ske. Jag menar, vi har ju, dels har vi valresultat i september där vi gick från 5,7 nu till 12,9, alltså nästan 13%. Men vi har så ökat med mer än 10 000 medlemmar sedan valet 2010, och det är ju ett angenämt problem. I det stora hela är det väldigt positivt. Det ställer krav på mig då som partisekreterare till exempel att också ta den tiden som behövs för att åka ut och besöka distrikten, träffa medlemmarna och lyssna in. Så att vi verkligen ser till att de medlemmar som kommit här nu, som har börjat engagera sig, att de också får en chans att känna sig hörda. Hur är det med Åkesson idag? Jag tror att det är ganska bra. Jag träffade honom för 3 veckor sedan, det kan ha varit, och då kändes han mycket, mycket piggare, mycket friskare. Så att han, det är på väg åt rätt håll. Sen vad det innebär i tid när han kommer tillbaka fullt ut, det återstår att se. Men det viktigaste för oss är att Jimmy själv säger att han vill komma tillbaka. Han räknar med att han ska komma tillbaka. Och det är det som är det viktigaste. Har han bara det målet så ska det nog kunna gå. Sen är det bara frågan när det sker. Men vi hoppas ju att det sker så snart som möjligt naturligtvis. Han är oerhört saknad, så mycket kan jag säga. Josef Fransson, du har ett emblem eller ett klistermärke på bröstet som många andra också har som är här idag. Vad är det för något? Det är faktiskt från, där sitter den, här sitter den. Det är ju en gammal reklamkampanj som vi körde om inga fler papperspoliser. Och det handlar ju om att vi vill förändra rollen för svensk polis. Men för dagen är faktiskt funktionen bara för att visa att man har rösträtt. Vi återanvänder de här gamla klistermärkena som har blivit över från den här kampanjen. Vad händer om Åkesson kommer och säger att nej, jag lägger ner? Det är en bra fråga. Jag tänker inte ge dig något svar eftersom att jag är fullt inriktad på att han ska komma tillbaka. Men det hade ju varit en extremt tråkig situation. Och vad som händer, då är det helt enkelt upp till vår valberedning att hitta en ny partiledare. Och det är klart att någon gång kommer han hamna i den situationen. För att det är klart att Jimmy också, han kommer inte alltid att vara partiledare. Du då, Josef, kandiderar du i sådana fall? Nej, det är ingen roll jag eftersträvar. Jag tror inte jag är rätt person överhuvudtaget för det. Jag trivs mer om jag får nischa in mig på lite mindre områden. Så här, jag är väldigt intresserad av energipolitik till exempel. Under mina tidigare 4 år så har jag ägnat väldigt mycket tid åt till exempel jordbrukspolitiken och sådana saker och försökt utveckla den. Och det är nog mer en roll jag trivs i att fokusera på några enskilda politiska områden.